En av de allra främsta konstnärerna i det textila materialet i vår tid heter Hanna Ryggen. Hennes vävnader är krönikor ur livet och den samtida historien, skapade vid vävstolen, direkt i materialet, utan förberedande skisser eller kartonger. Vem är då Hanna Ryggen? Efter att ha varit bosatt i Norge i 40 år är hon givetvis mer känd i Norge än här hos oss. Men hon är urskånska från Malmö. Fadern var sjöman, släkt med den skånske skepparen Erik Vederhatt. Modern, Karna Kall, var en duktig kokerska som tjänstgjort i konsulhus i Malmö. Föräldrarna önskade åt sin dotter ett säkert levebröd och efter skolgång och något år på gymnasiet fick hon plats som småskolelärarinna. Läraryrket, det småborgerliga livet, passade henne illa. Hon kände dunkelt att det fanns skapande krafter inom henne. I det ögonblick hon övervann sin rädsla att lämna föräldrarna, tog hon tåget till Lund och skrev in sig på Fredrik Krepps målarskola. Några år senare är Hanna Ryggen på väg till Nordnorge. På en studieresa i Dresden i början på 20-talet har hon träffat sin blivande man, norrmannen, bonden och konstnären Hans Ryggen från Örlandet. Hanna Ryggen skulle nu bli småbrukarhustru, börja en helt ny tillvaro i ett nytt land. I 3 dagar och 3 nätter satt hon tryckt intill kupéfönstret. Fjällen, fjordarna växte fram som ur en märklig bilderbok. Hennes man hade berättat om gården, djuren och de knappa livsvillkoren. Huset på ett rum och kök som man nu skulle bygga på med en kammare. Om tunet med de olika växterna. Om båtfärden från Trondheim. Han hade berättat om morgonljuset som färgade de grå uthusen violetta. Om torven som han skulle elda med. Om skymningsfåglarna som kom inflygande från havet. Vid framkomsten stämde det mesta med vad mannen berättat. Men det märkliga var att här, på denna sönderblåsta del av Trondheimsfjorden, var trakten lika platt som i Skåne. En dag snickrade hennes man en vävstol åt henne och Hanna Ryggen började veva. Utan någon egentlig textilutbildning kunde Hanna Ryggen pröva sig fram som hon ville, med stor frihet i material och teknik. Hon vävde tingen och händelserna omkring sig, hästen, fåren och de andra djuren på gården, familjen kring matbordet. Hon vävde människorna i byn, också den ogifta modern med sitt barn vid symaskinen. Och senare släkten som hon mindes den. ...1935 överföll Italiens flyg- och pansartrupper Abessinien
och Hanna Ryggen gör sin Etiopien-teppe, en vävnad där hon för första gången knyter an till den blodiga samtidshistorien. Den kom till som en spontan protest mot fascisternas övergrepp och utställdes på världsutställningen i New York. På teppet sågs Haile Selassie i biblisk skrud och Mussolini med huvudet genomborrat av ett apelsinskt spjut. Det partiet hade utställningskommittén täckt över med vitt tyg för att vara på den säkra sidan, en diskretion som inte gjorde teppet mindre uppmärksammat. Hanna Ryggen fortsatte att veva. Med stor kraft skildrar hon 30-talets crescendo, inbördeskriget i Spanien. Hon vill protestera mot grymheterna, övergreppen på mänsklig frihet. Samtidigt känner hon sin styrka som konstnär växa. Färgspelet i vävnaderna blir kraftigare, kompositionerna friare, motivens förvandlingar till textila former allt djärvare. Och så kommer kriget. Norge ockuperas av tyskarna 1941. När hennes man först i koncentrationsläger fick hon ensam sköta småbruket. På kvällar och nätter, bakom neddragna rullgardiner, vävde hon nya trådar i teppen. Hon arbetade febrilt utan avbrott. Endast när stöveltrampet kom allt för nära hennes fönster blev hon vaksam och slutade upp. Vi ska låta Hanna Ryggen själv berätta något om sitt liv och sin konst. Jag vävde ett tepp om min man som jag kallade Grinetäppet. Det var nämligen slik att hans blev tatt av tyskarna dagen före pingstafton 1944. Tillsammans med flera andra på Ölandet blev han kastad i en bil med bakbundna händer och fört en motorbåt till Falster och därifrån senare till Grini. Och jag vill hoppa överallt det läja som hände. Men något glädjligt var då, den 19 december 1944 så fick jag besöka han på Grini. Senare så fick han sitta helt till krigen var slut. Och han kom hem. Alla fångarna kom en dag glidande in till kaja den 11 maj 1945. Och hela kajen var smyckad med björkelöv och stod tätt om människor. Och jag såg han som bodde i båten i den gamla tröjan, vindtröjan som han rest med nummer på 13243 som jag senare vävde in i teppet då. Jag vävde en bild av min man då när han sitter, som han förtalade mig. Han satt och malte de där dödningsskylten som blev satt upp överallt i skogen. Och överallt inom taggtrån, varsel, alltså där fick man inte gå. Och de framställde jag på teppet gråa, det skulle ju varit vita, men det passade ju inte i teppet. De på röd, hela teppet är rött och rött i rött. Och framför ovanom hans är det någon taggtrå som jag faktiskt trängt i teppet då. Jag vävde dem emot med taggar och grejer. Det är bra att väva med taggar i bildtäppar, i bildväv. Och bakom dessa taggar där ser man ansiktena som glyttar fram och som ser ut. Sånt som Hans förtällt att det stod vid taggtrån och tittar ut i den fria världen. Och bakom sitter en jänta på en häst och så ser man en brinnande by. Och det är min dotter Mona. Jag ska vara henne nämligen. På ett bord framför han står en keramikkoppa som blev gjort på Grini i en keramikverkstad och som man alltid drack och de har ju ändå. Framför är det en eld som slår upp. Det är krematorielden. Och min man talade om att han var sist på mysen och där höll det på tyskarna och skulle bygga ett krematorium som alla de där norska nifton-nebelfångarna skulle förintas i.
Men gudskelov, det skedde inte, för krigen blev slut innan de hann att utföra sina verk. Jag malte för Fredrik Krebs i Lund i 6 år. Men jag hade hela tiden lust att arbeta med mina händer. Och där tänkte jag på att väva. Men jag kunde inte väva. Och jag gjorde ingenting med det förrän jag blev gift och kom på Öland. Jag ville väva människor och jag ville väva från min egen tid. Jag ville inte väva skogen med hjortar sånt som sprang, utan jag ville väva om tiden och ta motiv därifrån. Om saker och händningar och idéer runt omkring mig. Och jag hade för mig det att jag skulle väva utan mönster. Ja, det har jag gjort det från första början. Jag tinnade inte upp det, utan hade in i mig själv. Och där såg jag liksom teppet. Och utifrån det vävde jag. Jag hade med mig en så kallad flamsk vävstol. Som är en sån rame där man spänner upp rännestrålar. Och där prövde jag att väva ett teppe, och min man såg på det. Och då syntes han att det gick så svårt då. Så sa han till mig: Hanna, jag vill finna upp en vävstol till dig. Och det gjorde han. Han fann upp en vävstol. Och den har jag och väver i, och den blev väldigt bra. Jag lärde mig att spinna och färga och så småningom att väva. Därför att det fjorde, när man brukar, till exempel bildhuggaren brukar ju en sten, men en väverska har ju väven, och då må hon rätta sig efter väven, vad den förlangar. Man må lära sig att behärska de medlen man ska bruka. Man må lära sig till exempel att det är ju baserat på en bindning, en horisontal och en vertikal linje. Den bindningen består ju väven av. Nu har jag spunnit och jag har vävt. Kanske skulle vi gå ut i marken och försöka finna någon av de plantor jag brukar när jag färgar garnet. Jag spinner mitt garn och spärsån lång blank ull, och den spinner jag utan att kada den. Hela tiden har jag färgat mitt garn själv. Och jag tänkte mig från början, när jag ser om blomsträng eller skogen, då vill jag dra dig in i mina teppor. Jag har färgat och bark, och jag har färgat och mossa, jag har färgat och blomster och laver som hänger på träna. Allt i naturen. Och löv, jag färgar ju rönnlöv. Och jag färgar ju björklöv. Men den gula färgen är sån att den är ju ömtålig för lyset. Så jag har brutit lite gult därför att
Det bästa har varit faktiskt rösslyng eller ljung som ni säger. Det håller sig bäst syns jag. Den viktigaste färgen som jag har brukt, det är potterblått. Och den får man på det sättet att man samlar urin. Och den gärar man vid samma, om den ska ha jämn värmegrad. Och när man gärat den en tid så tillsätter man indigo. Och den blå färgen har jag brukt i de flesta. Det är faktiskt min huvudfärg. Livet blir förbi. Jag föreställer mig att hon blir förbi som en dröm på den blå ytan. Hon är, det är en akt jag vävet. Jag kunde ju klätt henne på, men det ville jag inte. Jag ville ha allt sånt från naturen som det var. Och jag tänkte just på den Paul Gauguins situation. Att han kastade allt över bord och gasade livet i våld. Han kastas ut i det blå, och det har jag framställt på teppet med hans hode. Och så ser man en hand som sticker upp och liksom hakar sig fast i livet. Och jag tänkte bara att den situationen är för alla människor nästan. Det är ett ögonblick i deras liv då livet glider förbi och drömmen kommer. Och det gäller då att haka sig fast i drömmen. Men det finns en del människor, de allra flesta kan det ju inte. Uppe i teppet är det någon grå ansikter, en hel rad. Jag kunde ju inte väva hela människan, men de sticker fram liksom uppe i översta kanten. Och de menar jag är de människorna som inte kan ge sig livet och våld. De flesta människor kan inte göra det. Så vävde jag ett teppe som heter Trojanska hästen. Då tänkte jag på dessa malarna som malar strejker och rutor och alla möjliga konstigheter. Och de syns jag fördes liksom in i Troja, vår värld och Picasso. Han är ju den som liksom har fört allt det där in i vår värld. Och så liknar det med en trojansk häst som liksom kommer in i Troja för då Pallas Athena. Och jag låter publiken stå i sådana avdelningar på teppet, två olika avdelningar. Där är bara hodar som kommer fram i det blå. Det är publiken som ser på allt det här. Och ur hästen rösar liksom hodar med skägg. För alla sådana unga konstnärer, de har ju skägg och det har de ju fortfarande. Det är ju kännetecknet. Jag kan ju inte visa vad de malar. Men jag visar en malare som har flytt för dem. Och det är min man som sitter sist i teppet. Och i den gula pelaren sitter han i gult. Och han spänner emot liksom med sin stora palett. Och så låter jag det hagla med pilar emot han. Som det gör mot alla så kallade naturalistiska malare. Och så låter jag han säga upp till en sån, jag vet det, Pallas Athens tärnor. Det teppet, lilla teppet vävde jag först. Efterpå så syntes jag att Picasso borde vara med. Och faktiskt på slutningen nu, så vävde jag ett nytt teppe och där är Picasso med. Där sitter han i sin pyjamas med palett vid Trojas mur som brinner. Och det fick jag fram på det viset. Jag vävde tegel i gult. En mur alltså. Och så fogarna gjorde jag med potterblått lingarn. Och flammorna slog upp och tegelstenen med olika röda färger. Och Picasso sitter i lila i det helt blåa. Och inte han sitter en ny sån Pallas Athenas tärna.
Och nedanför är det en liksom en mur, och där står en arkeolog eller sån. Han är infiltrat i stenarna. Man ser på teppet hur stenarna liksom skjuter in i han överallt i huvudet. Och så håller han en bok i handen där han står Pallas Athena. Och så låter jag alltså Picasso sitta med en pensel och bort med muren liksom, och dirigera denna horde som kör in i Troja. Så vill jag tala om det största teppet jag har vävet. Det heter Vi lever på en stjärna. Och det var beställt, och det hänger i regeringsbyggningen i Oslo. Jag har föreställt mig alltså hela världen. Jag syns det måste passa i ett regeringsbygg. Och hur skulle jag kunna väva 4 meter upp i höjden och 3 meter brett? Det var faktiskt väldigt vanskligt. Jag föreställer mig då att vi lever på en stjärna. Jag väver en stor ellipse, och den är vår jord. Och den fyller hela teppet. Utanför den här ellipsen, den stora som jag menar vår jord, där har jag vävt någon himmellig, och vad ska vara, stjärnor och allt möjligt, för ornamentets skull. Och dels under den tiden jag vävde teppet så skickade faktiskt ryssarna ut den första Sputniken. Och det var, den dagen var jag alldeles konstig. När jag föreställde mig jorden, så föreställde jag mig denna kamptummen på jorden. Och den liksom att vi, han och hon, som mötes på bron, den osynliga bron. Man vet inte var hon kommer ifrån, man vet inte var han kommer ifrån. Men, och man ser inte bron heller, men de mötes mitt i teppet. Och där är en illröd fläck där de mötes. Och de älskar varandra alltså. Och de lever samman, de blir ett. Och de är, i och med att de mötes, så är liksom livet på insegling. Och från var sida kommer då en litet spädbarn sejlans in i teppet. Den ena är från höger och den andra från vänster sida. Det gör sig rött. Hela teppet är blått och svart. Men dessa barnen och så han och hon, de är illröda. Och jag menar det att när två som lever samman, som nu jag levde med min man i 33 år på landet, så faktiskt så existerat inte världen för oss på annat vis än sån som jag vävt i teppet. Efter det vävde jag ett teppe som hette Händers bruk. Då är jag igen inne på de där allvarliga sakerna. Jag lurte på varför allt det människors händer kan brukas till. Det kan brukas till att väva, det kan brukas till att baka bröd, det kan brukas till att plöja syka, och det brukas till att fostra barn. Händers bruk kallade jag det teppet, och ämnet för det var mina funderingar över varför människorna tog vapen i hand. Varför tar människorna gevär i hand och går emot andra människor? Det där kunde jag inte förstå. Och det måste vara en äckel vana som kunde vännas. Och hur skulle jag väva det? Det var väldigt svårt. Jag låt marken vara, färga i stenmossa ett helt brunt. Jag tänkte mig ett helt brunt teppe. Och brunt och svart och blått. Och i det låter jag alltså folken ducka upp på jorden. Bara hodorna igen, de duckar upp gråa och med sådana, de håller någon vapen i händerna, sådana granater eller någonting sånt. Och så låter jag en av dessa människor färgas och drömmen. Och det visar jag genom att bakom han har någon liksom vingar i blått och gult som skiner. De kommer liksom bakom han. Han själv är hel figur och grå. Och han kommer upp liksom av denna graven, skyttegraven.
Och så har han ett gevär i handen. Och det släpper han. Och så fattar han om drömmen igen. Drömmen framställer jag mitt på teppet som en kvinnofigur igen i blått, i blå gevanter. Och hon har liksom en fredspalme över sig i blått och gult. Och så kör hon två hästar, man ser bara hudorna. Han fattar henne i handen, han far med drömmen. Han far igenom den och kommer hem till sin kone, sin älskade. Och hon står på andra sidan och han omfamnar henne. Och hon bjuder han en dryck. Och han har fortfarande den där drömmen bakom sig. Och i förgrund hände det att när jag vävde det teppet. Så snackade jag, har ofta radion på när jag vävde. Och då snackade jag om den gången att serbiska fångar var uppe i korgen. Och då snackade jag just om det. Att de sista dagarna innan vapenstillstånden så har de tågat på vägen fram där mellan fjällen. Och då har den fången inte varit så behaglig som tyskarna mente. Och vaktsoldaten sköt fången. Och han träffades och sjönk ner. Och i det han sjönk ner så tog han sin finger och doppade i blodet. Och så skrev han ett kors på den grå fjällväggen. Korstecknet. Och så dör han. Och det där grep mig så starkt att jag nere i teppet vävde hans ansikte liksom. Och korset på den grå. Och det var ju också ett sätt att bruka sina händer. En gång skrev Paula Gauguin att hennes väv är som ett finstämt instrument som framlockar känslor och lidelser. Och trots att hon lever en ensam kvinnas liv långt ute i fjorden lever hon mitt i nuet.